Debatten blev lång och het. Förslaget om att förbjuda slöjor på barn i förskolan och lågstadiet väckte starka känslor för och emot. Vi kan inte bara lojt luta oss tillbaka och acceptera att de från barnsben ska få lära sig att de ska skyla sig för mäns heta blickar och att de ska underkasta sig en man. Sveriges politiker ska inte bestämma vad flickor får och inte får ha på sig. Visst, vi kan tvinga av slöjan och stigmatisera den, men förtrycket kommer finnas kvar i hemmet. Och när det var dags att rösta segrade partistyrelsens linje inget förbud. De som slagits för det blev besvikna. Idag hade vi haft möjlighet att ta ställning för att även små flickor själva ska få bestämma i framtiden när de blir äldre om de ska på sig slöja. Men tyvärr så vann inte våran linje. Även det andra förslaget om förbud mot heltäckande slöjor i offentlig verksamhet röstades ner. Och i den heta frågan om religiösa friskolor blev det ingen skärpning av partiets nuvarande linje. Nyetableringar ska stoppas, men de som redan finns får vara kvar. Vi menar också att de skolor som nu finns, som är konfessionella, ska inte kunna expandera. Så i grund och botten är ju Liberalerna det parti i riksdagen som är mest kritiskt till religiösa friskolor. Sammantaget blev det ett landsmöte där det mesta gick partiledningens väg och Jan Björklund stärkte sitt grepp. Om du ska peka ut en enda fråga, vad blir viktigast för Liberalerna inför valet 2018? Skolan och integrationen, det är två frågor, men det är de två frågor som vi söker väljarnas mandat för att kraftigt lägga om den svenska politiken.